Skipperdy-bap-bam-boom. Det är den 11 september, det är fredag, klockan är 10:47 och jag har precis fått en matleverans från Mathem. Detta är inte ett samarbete, även om jag önskar det så värd. Alltså jag älskar det konceptet, alltså jag älskar konceptet av att kunna klicka hem min mat. Att kunna springa till min kyl, springa till min lilla skafferi och kolla så här, vad har jag hemma? Vad behöver jag påfyllning? Och kunna sätta mig i lugn och ro. Jag vet, man kan skriva listor och man kan vara superduktig på att ha så här allting antecknat i en mobil eller på traditionellt papper, vad vet jag. Men jag är sämst på det. Jag är liksom den personen som är så här, gud, hade jag mjölk kvar hemma? Jag tror den var slut. Springer till affären och sen bara, det där ser ju trevligt ut, det där var ju gott. Och det där har jag nog inte hemma. Och vill ni se ett praktexemplar på vad som kan hända då när man är en sån person? Välkommen in i mitt kylskåp. Precis, man kan få hem liksom ett trepack majs. Man hade två kvar, men man kan också köpa på sig två till, så att man har liksom 600 kilo majs. Och nej, jag är inte tokig, jag har tre ketchupflaskor, även om jag älskar ketchup. Det är nämligen så att min pojkvän David och hans familj var här och hälsade på i helgen som var för första gången. Och jag fick en liten inflyttningspresent. Dels fick jag rosor och denna fina chokladasken i form av ett hjärta, because they love me and so on. Och sen så kommer yster, alltså hans syster är här för första gången. Då har hon med sig två stycken Heinz-flaskor och två stycken burkar med rostad lök. They know me, I mean. Jag var ju alltså på riktigt sjuka med mig så här. När det kommer till presenter, jag blev liksom glad för en sten. Förstår ni, alltså så här. Jag satt och pratade med min kompis Oscar i förra veckan när vi var fikade. Och han bara, vad önskar du dig när du fyller 30 nu? Jag bara, alltså jag önskar mig typ ingenting. Jag har liksom ingenting som jag vill ha. Jag är inte en person som önskar mig saker. Jag vill inte ha saker. Jag älskar att ge presenter. Jag gillar inte så mycket att få presenter. Alltså jag gillar ju såklart att få presenter. Men jag är liksom sämst på att vara så här, ja, jag önskar mig det här, det här, det här, det här, det här. Jag är med så här, jag bara, för mig är det så mycket tanken vad som gör det. Och vi vet ju alla hur lätt det är att köpa present till en sån person som är så här, nej, jag önskar mig ingenting. Man bara. Så jag var ju skitglad för Heinz ketchupen och rostad lök, även att jag hade det hemma. Men jag tänker så här, det kan man aldrig ha för mycket av. Jag tror att jag har 6 burkar rostad lök där. Det får liksom aldrig run out av rostad lök i detta hem. Och jag vet att jag pratade om i en av mina videos att jag sa så här, jag kommer liksom inte belysa mat så mycket och så där. Jag poängterar igen också det jag sa i videon, att så här, jag kommer absolut att visa upp när jag käkar eller när jag är ute och käkar, eller som nu säger jag har handlat hem, tänker jag starta igång den här vloggen när jag ändå ska packa upp, prata lite och packa upp maten. Men det jag menar med när jag menar att jag inte kommer prata om mat är att jag kommer inte vara den här personen som säger, du ska ha så här många deciliter eller så här två blåbär eller alltså jag kommer aldrig prata om mat i mått, alltså hur mycket av någonting jag äter, för att jag vet hur enormt hetsande det kan vara ifall man kanske har någon form av ätstörningsproblematik eller bara allmänt ifrågasätter, äter jag för mycket, äter jag för lite, och det skapar så mycket ångest till så många. Så att jag kommer inte bli den personen som kommer stå här och prata om kvarger och fetthalter och bla bla. Jag handlar hem det jag vill handla hem, jag äter det jag vill äta, jag äter portionen som jag vill ha för att bli mätt. Och det är det. Men däremot så älskar jag konceptet av den andra i alla fall. Sen vet jag inte hur jävla duktig jag är på det här, men jag gillar när andra har gjort sådana videos, att de säger, åh, jag klackar in och sorterar upp i mitt kylskåp. Det kanske inte alls blir någon liksom life of an influencer från min sida, men jag tänkte att så här, why not. Jag klickade hem lite mat igår, sjukt snabb leverans, och jag blir bara så exalterad av mat. Fan, det är sjukt att äta mat. Här är en påse med frysvaror. Hon kommer med en liten låda. Jag har faktiskt köpt frusna hallon, lax och kycklingfilé. Jag försöker som sagt äta lite mer vegetariskt, men är inte vegetarian, vegan, pescetarian, allt vad det heter. Jag är bara jag och försöker liksom balansera upp att äta mer vegetariskt. Alltså ofta byta ut, typ nu har jag inte gjort den här gången, så nu står jag liksom och låter sånt här. Nu står du och ljuger din jävel. Ofta försöker jag byta ut till exempel köttfärs till veganfärs och andra alternativ, men inte den här gången. Den här gången beställer jag hem köttfärs och ägg och lite annat. Det var bara en liten side note, så att det inte blir så här, ja, du säger att och du gör inte själv och bla bla. Jag försöker, jag är inte Guds bästa barn, kommer förmodligen aldrig bli och har ingen ambition att bli det heller. Men jag försöker liksom tänka, use the brain, here and there. Handlat hem Santa Maria tacochips, för vi vet att jag har handlat hem köttfärs. Det innebär att jag vill ha hälften typ till köttfärssås, jag vill ha hälften till taco. Och 1 kilo lök. Jag har handlat hem lite mozzarella. Och det här lärde min fantastiska pojkvän David mig. Varför har ingen pratat om de här små vitlökarna innan? Vi alla vet the hassle när man har en sån här typ av vitlök. Man ska få av det här och det blir 700 kilo. Ni överdriver inte. Med sånt här torrt. Sen ska du ta ut klyftorna, du ska skala dem, sen pressa dem. De här, du bara skalar av den här direkt, slänger i den i pressen och så är det klart. Du behöver inte hålla på med allt det här
pillipillet. Det här är kinesisk vitlök. Och vitlöken är liksom, klyftan är den här lilla bollen. Och den här upplever jag är lite mer fräsig. Sen tar jag även typ en halloumi. Tänker jag göra något. En halloumi-sallad, eller ibland är det bara gött och stekat lite halloumi. Köttfärs som jag tänker att jag ska dela upp, frysa in hälften och hälften tänker jag använda de närmsta dagarna. Sen har jag köpt hem två stycken påsar med så här sköldbladspinat. Jag brukar alltid skölja den själv ändå. Jag har köpt hem champinjoner för jag tänker göra någon pastasås någon dag. Om det är någon mer än jag som hatar det faktum av när man köper en isbergssallad, ni vet ett sån här stort, vad heter det, salladshuvud. Och så är det så här, den är jättegrön och fin på utsidan och sen så skalar du liksom typ två bladsessioner och sen bara, nu är ju salladen liksom, så att den blir så här, den är krispig men den blir det här vita, lite mer koliga upplever jag. Jag gillar inte den smaken för jag tycker att den blir lite besk. Detta, fantastiska. Vad kallar man det här? Ja, typ salladshuvud eller någonting heter det. Det är liksom bara det gröna och det goda och det bästa. Det här, när jag hittade det här i butiken, jag bara, varför? Why mama didn't you tell me this before? Gurka. Två styck. Mina absoluta favorittomater som är sån här plommontomater men i sån här lite större variant. De är så sjukt goda och när de har legat i kylskåpet så blir de liksom lite hårda. Jag gillar ju det, att de inte bara är så här slimiga och slaskiga. Ett kilo rödlök. Lök går ju alltid åt, jag insåg att jag hade det här i kylskåpet. Så får tala om det jag sa förut, att så, åh, det är så härligt att sitta och shoppa hemma när man kan gå och titta i kylskåpet. Ibland handlar man saker fast såhär, bara det är ett extra pris här, klick! Crème fraîche. Vanligt såhär smör. Till typ bröd, mackebröd, whatever. Laktosfri matlagningsgrädde. Så jag köpte mjölk. Det är någonting som är min last i livet, jag älskar mjölk. Sen har jag köpt tortillabröd från Santa Maria. Sen ett frukosttips, eller ett litet snacktips, är de här från Göteborgs kex. De heter utvalda fröknäcke med örter och havssalt. De här är så goda. Det här är ett tips. Du tar en sån här skiva, smörar, tar på örtsalt, skivar tomat och häller lite örtsalt uppe på tomatskivorna. Äter det gärna med typ scrambled eggs. Alltså att du steker ägg i en panna och gör det som en sån här äggröra typ. Alltså det är så... Och sen kan du liksom ta äggrön och lägga det uppe på knäcket och äta det. Livet, det är så jävla gött. Jag har köpt hem hallonsylt till min havregrynsgröt. Taco tubes från Santa Maria. Man måste alltid ha taco-grejer hemma, det är liksom dumast. Kaffe, två pack. Sen har jag köpt hem sån här ekologiska krossade tomater. Jag har köpt på mig ytterligare en sån, örtsalt. Jag har köpt hem mer kardemumma för att jag typ har gjort slut på min kardemumma. Som ni vet så tipsade jag om vanlig kaffe och det fortsätter jag tipsa om. Det är så nice. Disktabletter, diskmaskinen är fan guds gåva. Cola Zero, tre pack sån här diskborstar. För att David blir galen på mig att jag inte har diskborstar. Han bara, du har alltid diskborstar hemma. Jag är också den här personen som hatar disktraser. Har köpt hem disktraser för hans skull, för annars tar jag hushållspapper. Inte så miljövänligt, men jag tycker det är så äckligt med disktraser. Är det någon mer än jag som tycker att disktraser är äckligt? Sista varan är ett fyrpack. Det var något så här fyrpackserbjudande på tvättmedel. Jag har ju tvättmaskin lyckligtvis i min lägenhet. Och det hade jag inte från början, utan det köpte jag när jag köpte lägenheten. Och satte in här och jag tackar mig själv för att jag gjorde det. För att det är nog fan det bästa valet jag har gjort. Jag älskar att kunna tvätta hemma och inte behöva springa en tvättstuga. Nu ska du få en sån här sexy swipe view av vad jag har handlat. Nu måste jag stagea det var en influencer. Så här har ni allt fantastiskt jag handlade hem till Casa Andersson denna gång. Och allt ätbart som finns här. Såklart menar jag inte tvättmedlet eller disktabletterna. Men i övrigt, oj då, det var påsarna bakom mig. Och i övrigt, alltså, oj, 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 oj. Nu ska allting bara in i kyl och frys. Klockan är 1:15 och jag satt här och jobbade, käkade lunch för ett tag sedan, drack min kopp kaffe, got carried away i mitt jobb. Och så tittade jag på klockan och bara, 1:15, vad är det jag ska göra? Varför känns det som att jag måste göra någonting? Jag bara, ditt blombud Jakob, jag måste beställa blombud idag. Klockan är 1:15, du måste ha lagt in beställningen innan 14, tror jag, om jag inte redan är för sent ute. För att de ska kunna garantera leverans idag. Och då tänker kanske någon av er, vem ska du buda blommor till? Johoda, ska jag ta och berätta för er. Idag är det som sagt 11 september och för oss alla vet vi vilken fruktansvärd dag och datum detta är, baserat på vad som hände i New York. Men den har en ljusglimt, den har en fin sida också, i alla fall för mig och min familj. För idag är nämligen mina föräldrars bröllopsdag. Och de gifte sig alltså på 80-talet, så way, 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 way back in time, before I was born. Och det är min pappas födelsedag på söndag, så jag tänker att jag ska överraska dem med ett blombud. Det här är lite min specialitet, så de blir nog inte ens överraskade längre. Men jag tror fortsatt att man blir glad, även att de sitter och tänker att så här,
Ja, det kommer nog ett blombud från Jakob idag. Men jag tänker att det är ändå en fin gest. Jag älskar att skicka blommor, jag älskar att få blommor. Och tänker därför att då vill jag ju vara lite sådär festlig och bara såhär grattis på bröllopsdagen och grattis på födelsedagen, pappa. Så att jag tänker att jag ska sätta mig vid min dator här inne på mitt lilla kontor. Så det är vad jag håller på med just nu. Och jag bara insåg att så här, jag tänkte att det var en lite mysig grej att dela med mig utav. Cause sharing is caring. Frågan är vart jag ska beställa ifrån. Antingen flån, så är det. Det var så kul att den var. Interflora eller Euroflorist. Nu ska vi se. Vem kan leverera snabbast? Vem kan uppfylla mitt krav med tanke på att jag alltid är ute i så himla god tid med allt i livet? Gud, så kommer man till det här valet i livet. Vad ska jag beställa för blommor? Och alltså, varför vill Euroflorist inte jobba med mig? Varför har inte jag ett presentkort där på massa tusen kronor? För jag har lagt massa tusen kronor där. Skulle fan vara spännande. Kan man se sin orderhistorik, tror ni, på sitt login? Det borde man kunna. Men det kanske jag kan hålla för mig själv. Jätteonödigt vetande där ni bara, ja alltså, vänta tag. Jag tror just att intresseklubben exploderade av överbelastning och intressesmurfarna står just nu och studsar för fullt. Retligt har kommit beställa från Interflora. För den butiken tror jag som de väljer ifrån då är den som ligger vägg i vägg med min mammas jobb. Men det ska ju till pappa. Det kanske är bäst att skicka det till mamma så att de inte ställer utanför dörren hos mamma och pappa. Och så riskerar det om det blåser eller om de, inte vet jag, blir stulna i värsta fall. Eller att de förstörs av annan anledning. Jag skickade till mammas jobb. Fy fan vad retligt. Fy fan vad retligt. Det blomsterbutiken bredvid kommer och bara, Lötti, jag har fått en litet blombud här. Då kommer man till nästa stora val. Vad ska man liksom skicka för blommor? Den där var väl gullig. Det här var svårt. Den var också fin. Lite blandat med lite eukalyptusblad. Välkommen till Florist Jakob. Okej, nu ska jag get to work. För att som sagt den här ordern ska vara inne och beställd, betald, klar senast om 40 minuter. Och med tanke på att jag skulle göra ett litet inslag här och berätta att jag ska skicka blommor och det tog 3 decennier, så kan ni tänka hur lång tid det här kommer ta. Men inte flora blir det i alla fall, tror jag. Det är lite retligt att det förhoppningsvis levereras från blomsterbutiken som är bredvid min mamma, när de bara, Lotti, du har ett litet blombud, chip chili vip. Fan, jag är fan den drömmigaste sonen ibland. Fan vad jag är fin. Update time, klockan är nu 13.43. Hur som helst, blommor till mamma och pappa beställda, check. Men jag har ju helt glömt att berätta. Idag har David bjudit hem mig på en date night hos honom. Och jag vet inte alls vad det innebär. Det innebär i alla fall att han har sagt att han ska laga någon middag, att jag ska komma hungrig, och att han har sagt en hint om att han ska laga någonting han aldrig har lagat förut. Och att såhär sagt, var hemma hos mig klockan 18.30. Och jag bara, dresscode, är det liksom mjukisar, nu tänker någon av er, men du är helt jävla dum i huvudet. Ja, men jag menar bara så här, vi ska vara hemma. Och då är frågan så här, jag är inte så bra på sånt här. Romantik och såna här saker är jag inte så här superbra på. Så jag bara, vad är dresscode? Som att det här är något jävla event. Han bara, men ta på dig något fint. Så det innebär ju typ så här, jag kommer inte på mig någon skjorta. Men jag kom på den briljanta idén. Jag skulle vilja överraska honom med blommor. Och så tänker jag att då knackar ett blombud på. Ger han blommor, de är från mig. Sen kommer jag till honom och han har fixat mat och allt det där. Det är väl fint. Men sen sitter jag här, du vet, och så valde jag kategorin. De har någon kategori här som heter romantiska tillfällen eller sånt där, tror jag heter det. Ja, romantiska blommor. Och så blev jag lite såhär, tiröda rosor känns så traditionellt. Men då hittade jag den här. Och nu hade jag liksom behövt gått ut på Instagram egentligen och bara, vilken hade du uppskattat? Men det kan jag ju inte göra, för då ser ju David det. Och när det här väl kommer upp så har jag redan valt. Så jag får helt enkelt tänka att jag har ett samtal med dig som tittar på mina videos. Och att du talar till mig och säger så här: ta inte de röda rosorna utan ta de här andra. Eller ska jag ta de röda rosorna och ta inte de andra? Det står emellan är i alla fall den här blombuketten. Eller den här traditionella röda rosor. Och då kändes det lite roligt med den här. Jag tyckte att den var så fin. Han har ju liksom ett så här marmorbord. Han har det så här extremt fint hemma enligt mig. Fin inredningsstil. Och så tänkte jag så här. Vänta, jag ska se vad jag håller på med. Så här. Att det är så här olika pastelliga blommor och såna eukalyptusblad i. Det här är så svårt. Nej, vet du vad? Jag bestämde mig faktiskt för att vara traditionell. Jag tänker vara den där kärleksfulla jäven som jag är. Och så tänker jag så här, jag tänker göra det på ett traditionellt sätt. Det blev röda rosor. Ja, det blev det. Oavsett hur mycket jag satt där och tänkte att så här, vilka färger passar bäst i hans inredning, tänkte jag så här, nej, det är inte det som är det viktiga nu. Det är mitt budskap med varför jag skickar blommorna. Så det är så. Nu blir det kaffe, jobb. Sen om ett tag ska jag stänga ihop verksamheten för dagen och snygga till mig lite. Och sen ska jag på date night. Väldigt mysigt, jag älskar ju såna
Jag tycker att det är så viktigt. Det är ett tips till alla där ute. Som att jag vore någon relationsguru nu. Men jag tror att det är så jäkla viktigt att man ser varandra i form av sådana saker. Alltså att man gör lite extra någon gång. Och det kan vara extra på sitt alldeles egna sätt. För mig är det typ som nu. Jag ger honom blommor för att jag vill. Och absolut att det är jättemysigt att det är i samband med att han har bjudit in till en date night. Och det är han som har initierat den. Och liksom så här, lite så här: Jakob, fredag, jag bokar dig. Du får inte titta på något annat. 18:30 är det hos mig. Kom finklädd typ. Och det är klart att så här, ja, jag hade kunnat skicka blommor en annan dag. Men jag tycker att det är... Jag förstår, jag ens förklarar varför jag gör det. Det är en kärleksfull gest, Jakob. Men ni fattar vad jag menar. Det är bara tips till alla som är i relation. Oavsett om den är ny eller gammal. Eller om ni har varit gifta. Eller om ni... Alltså, allting. Eller om det är med en vän. Eller en familjemedlem. Jag tror bara att det är så viktigt ibland att göra... Sådana gester, att inte glömma bort att se varandra. Det är det jag vill säga. Att inte glömma bort framförallt om det har varit en kämpig period, om man har haft det jobbigt eller om det har varit mycket, eller att man lite så här inte har haft möjlighet att ha den egen tiden på grund av olika anledningar. Så tror jag att det är så viktigt att man tar sig den tiden ibland och bara gör det där lilla extra. Om det så är en måltid, eller att man gör en efterrätt, eller att man bestämmer sig att så här, nu ska vi bara mjukiskläder, var vi två, stänga av mobiltelefonen och titta på en film tillsammans, eller bara liksom göra saker tillsammans. Gör någonting man tycker är kul och göra det tillsammans. Jag fick precis ett sms, jag vet inte om ni hörde det i när jag pratade nyss, att det plingade i min telefon och jag fick ett sms. Så är det från min mamma, och det här var det sjukaste jag varit med om. Nu vet jag att jag skämtade i när jag satt och beställde, att jag bara undrar om det är floristen som är bredvid mammas jobb, att de kommer bara såhär knack knack, Lis, sluta blommor. Exakt så var det. 14:01 har de fått blommorna. Då har hon hunnit smsa mig och bara: tack älskar du för de jättefina blommorna. Till och med din pappa har skickat blommor idag, så jag har två fina buketter på min skrivbord just nu. Alltså det är så roligt. Och alltså, ni känner ju inte min pappa så bra, men det är verkligen så här typiskt grej min pappa, att jag har i så många år fått påminna om våra födelsedagar, deras bröllopsdag. Ibland jag bara: det är mammas födelsedag imorgon, eller om det är samma dag om vi har pratat, och han bara: tack, jävlar, jag har glömt. Alltså han är så dålig på sånt. Sen är han världens bästa på så många andra sätt, men datum och såna grejer, han bara: det är verkligen min dåliga sida. Och jag bara: jag är beredd att hålla med. Men alltså, det är så kul att han, att mamma skriver: till och med din pappa har kommit ihåg det här idag. Bra jobbat pappsen. Update från badrumsskåpet. Klockan är nu 6. Jag ska vara hemma hos David klockan 6:30. Så jag ska alldeles strax boka en Bolt och ta mig dit. Och någon av er kan tänka sig: men du har ju en bil, varför har du inte tagit den dit? Nej, precis som jag berättade i förra vloggen, så blev ju jag och David påkörda av en annan bilist. Och bilen är nu på reparation och det ska ta typ en vecka. Jag lämnade in den igår torsdag, så det ska ta ungefär en vecka att få tillbaka. Jag har fina till mig, och minns jag inte helt fel så har David sagt att han tyckte jag var så fin i den här kombinationen av en t-shirt och den här svarta skjortan. Så jag tänker att då har jag på mig det, för att han har sagt att jag var fin när jag hade det på mig, tror jag. Om jag inte helt har blandat ihop mina kläder med någon annan outfit som han sa och berömde och bara, ni fattar grejen. Han ringde by the way för ett tag sedan. För några timmar sedan så berättade jag ju att jag beställde ett blombud. Och så ringde han, så tänkte jag så här: nu ringer han nog för att säga typ att jag var gullig eller så för att jag ville skicka blommor. Nej, han sa ingenting om blommor, vilket betyder att har inte blombudet kommit fram då? Eller är David lurig och tänker att han håller på det tills det jag kommer, bara för att han vill typ retas lite med mig, för att jag ska vara lite stressad och nervös över att det inte ska ha kommit fram? Eller har helt enkelt blombudet inte kommit fram? When you try your best but you don't succeed. Så känner jag just nu. By the way, det står i badrumsskåpet och jag kom på att jag såg på Lyko att den här duschkrämen, ni bara duschkräm speaking of, som heter One Ginger Morning, och den luktar ingefära, i kombination med någonting annat, så den är så här super super frisk. Den här kostade typ 15 kronor eller någonting på Lyko. Så att jag lägger en länk i infoboxen nedan om det är så att den finns kvar. För det måste jag tipsa om. För att den doftar gott. Men jag undrar fortfarande, where is my flowers? Alltså inte att jag ska få några blommor, utan vart är blommorna jag skickade? Jag blev så irriterad. Jag försökte vara en good boyfriend. Gick det bra? Nej. Inte direkt skulle jag vilja påstå. Men ja, hoppas att de kommer fram idag, eller så kanske de kommer som en överraskning imorgon. Men frågan är då, ska man säga till honom att säga: ja, vet du vad, jag ställer en blomma till dig som man tänker att du skulle ha fått innan jag kom hit. Eller ska man och inte säga någonting alls om det och typ ta det när det kommer? För blommorna är ju beställda, så de kommer ju sooner or later. Och jag hade ju hoppats på sooner than later, men det verkar ju inte bli så. Nu måste jag get going, jag vill inte vara sen. Som jag berättade i tidigare vloggar, när det kommer såna här saker så lyckas jag alltid få en Uber-chaufför eller en taxichaufför som kör ett extra varv, eller har en, alltså ska lämna av någon först innan de kommer hit, och så bokar den alldeles för sent, vilket innebär att så här, jag blir sen. Inte bra, inte bra. Och bara för att jag säger att så här, gud, jag har tid då, för de brukar alltid ta tid på sig att komma hit. Vad tror ni händer då? Jo, chauffören står runt hörnet. Så nu är det jag som är sen. Alltså, when you try your best but you don't succeed. Den här väskan by the way kommer från Campadre. Och alltså, Campadre, I see you. Alltså jag hittar så mycket fint på Campadre hela tiden.
Jag länkar även kampadder nedan. Så om det är någon som är nyfiken på den här väskan, som är en perfekt size på weekend bag, så lägger jag en länk till den infoboxen nedan som tar er till kampadder. Har precis kommit hem till David. Tror ni han har fått några blommor? Nej. Har jag sagt något? Nej. Borde jag säga något? Jag vet inte. Hjälp. Jävla skit. Jo, men visst, han har gjort världens mysigaste dukning här. Me and him. Varsitt glas vitt. Och så står han här ute i köket. Så står han och lagar risotto. Jag älskar risotto. Alltså älskar. Han har aldrig lagat det innan, som jag har förstått det. Han frågar om jag har lagat det. Jag har inte gjort det. Och han har lagt ner typ hela sin tid och själ i det här. Plus att han droppar då: du tror jag har lagat en rätt? Jag har lagat tre rätter idag. Och sen så avslöjar han nog lite sig själv, tror jag. Jag vet att vissa hatar när man har såna gissningslekar. Men när han sa det så hittade jag några brödskivor här på bänken och tänkte att, har du gjort toastkagen? Så, kanske det. Och sen får jag tydligen inte kolla i kylskåpet. Så att just nu kommer jag precis hit, ska dricka lite vin medan David lagar mat och ja. Så mysigt. Jag är fortfarande besviken att mina blommor inte kommer fram. Jävla skit. Blir väl jag bortskämd? Jag gissade fel! Jag trodde det var skagenröra, men hallå, this is bruschetta. Bortskämd är väl jag, så att hälften vore nog. Måste vara ärde. Risotto med en kyckling, och i risotton är det svamp. Vill du ha lite parmesan på? Ja, tack. Alltså, vad är det här? Vad står det på oss? Ja, men vad är du för en kar jag har hittat? Min man, han kan. Vad kan jag ge tillbaka? Bjuda på donk. Ska man på en dipp? Ja, kan bjuda på dippen. Och som att man trodde att den förut om varmrätt var nog. Nej du, karjäveln har även slängt till en etterwet. Alltså förlåt, men seriöst. Det är, vad kallas det? Gino, sa du det? Gino med glass. Gino, glass och sös i massor. Sös. Alltså vem är som du? Ja, skål på det. Vart hittade jag dig? På ett West förra året. Jag visste Göteborg. Göteborg! Ja, men det är en ny dag full av nya möjligheter, va? Klockan är så mycket som 11.10 och det är lördag den 12 september. Jag och David blev nog sittande runt det här middagsbordet igår från klockan. Jag kom hit vid 6:30 och fick order om att sätta mig där och dricka mitt vin. Sen satt vi där tror jag till 12, så typ ish 6 timmar blev vi sittandes där igår. Pratade om allt möjligt och det var sjukt mysigt. Som att det vore nog. Nej. Och by the way, speaking of, nej. Rewind. Nu går vi bak. För typ 2 timmar sedan vaknade vi. Mer än 2 timmar sedan. Hur som helst. För kanske 1,5 timme sedan. 1 timme sedan. Så kommer David in i sovrummet och bara: det är något nummer som jag inte har som har ringt mig. Jag bara: okej, okay, då kanske man svarar. Med tanke på att ni vet att jag beställt blommor. Och sen bara: nu får jag ett sms här till ett blombud som vill ha min portkod. Han bara: nu måste jag kolla upp vad det här är för nummer, för han är så jävla misstänksam kring allt. Och bara: nu måste jag kolla upp om det här är legit eller om vad det här är, om det är något scam. Bara. Jag bara: åh herregud. Jag bara: eller så svarar man bara. Kanske portkoden, för det innebär att de står ju här nedanför. Nej. Då går han iväg och bara: nej, jag måste kolla upp numret först. Nu ringer de igen. Jag bara: svara. Han bara: ett blombud. Jag bara: det är jag som har skickat blommor. Då bara: hej, det är David. Men du sen har jag också sagt fall. Ja, vi låg och kollade på Svenska fall samtidigt. Där det handlade om att folk gick in i lägenheter. Så vi hade ju panik. Men komiskt ska jag bara säga: oh my god, what a fucking answer the phone. Och så bara: nej, jag måste kolla upp det här. Jag bara: de hinner för fan, blommorna borde torka och dö innan. Alltså. Så till slut så kommer de i alla fall, lämnar blommorna. Jag var ju inställd på mina 10 röda rosor som jag pratade om igår. Om kärleksgest och du vet, jag står i valet och kvalet mellan vilken blom, vilket ska jag välja, bla bla bla. Så bara: nej, 10 röda rosor är traditionellt. Ja, det gick ju bra när de skickar 5. Men de är enorma och jättefina. Men fortfarande, du vet, när man är inställd baserat på bilden jag såg, så var det mycket. Det var mindre rosor men fler. Men en fin kärleksnote. Och det är första gången David får blommor i hela sitt liv, berättar han för mig. Hej, ett blombud. Ja, men. Ja. Men, som att det var det nog igår att man varit bortskämd med 3 rätter. Så jag förväntade mig 1 rätt. 3 rätter fick jag. Nej, men då vaknar man upp till det här. Titta nu. Känn på det här ett tag. Det är liksom, här är blommorna förresten. De är sjukt fina, jättestora. Jag tror inte man ser det i den här kameran. Jo, men i förhållande till allt annat ni ser på bordet så ser ni ändå att själva, vad säger man, blomman i sig är jättestor. Nu i alla fall har min man gjort pannkakor. Traditionell, vad kallar en klassisk gräddglass. Sylt, mjölk, kaffe, mys. Jag har det bra.
vill ju hålla med. Men jag tänker att jag avrundar den här vloggen. Jag tror att den har blivit lång nog. Hoppas att ni har tyckt om den. Glöm inte att ge videon en tumme upp. Glöm inte att prenumerera på kanalen och klicka på den här lilla ringklockan. Lämna gärna en kommentar nedan vad ni önskar se mer utav i videorna. Alla önskemål ni har kring mina videos. Så tills vi ses nästa gång, kom ihåg att du är fantastisk precis så som du är. Take care. Bye.